jævlig tøy på det. Jaha, vad tycker ni om den här dagen? Va? Vad tycker du om den här dagen? Jättebra dag, få träffa härliga människor, det har varit underbart. Ja. Vad tycker du då? Det har varit intressant. Ja. Är du trött? Inte så trött än. Ja. Ja, vad tycker du om den här dagen då? Fantastiskt bra. Bra. Ja. Mycket bra. Här står vi mitt på Jesustorget. Med korset. Ja. I nattlivet. Med metalbibeln i högsta hugg. Med metalbibel, ja. Och bön och salvok. Bön och salvok. Och metalbibel. Metalbibel, yes. Det här är Sweden Rock 2012. Yay! Den 5 juni. Än så länge. Svinkallt. Tur att ni inte ser vårt tält, och ser vad ni tält. Ja. Åh, oh, vad spännande. Hoppas ni har varma sovsäckar. Hoppas det. Ja. Det har vi inte. Det har ni inte. Jag tror